Vad var det han ville att du skulle göra, brorsan? Baxa en lastbil full med sprit. Nice. Brorsan, vi måste göra det här jobbet alltså. Vi behöver pengarna. Exakt. Du får hälften när du har hämtat bilen. Resten får du när jobbet är klart. Viktor, Viktor! Hej. Jag är alltså nya svensk- och engelsklärare. Varför valde du att jobba på vår skola? Alla pratar om hur svårt det var att undervisa i förorten. Då kände jag att det är där jag ska vara. Jag gillar utmaningen. Du är kristen. Så blir värsta bråket hemma och mina föräldrar fick veta. Jag bryr mig inte om att du är muslim. Jag vill fortfarande vara med dig. Lyssna. Jag är här för din brorsas skull. Han har varit ute med min kusin Zeynep. Det passar inte oss. Från den här sekunden, om han träffar henne eller någonting, då får du problem. Din jävla pajas, vet du vilken jävla soppa du har ställt till med? Jag förlorar fett med cash. Varför inte av dig? Det var ett misstag, Oskar. Du måste förstå att det inte går efter allt som har hänt. Jag har två val. Antingen fixar du fram mina 50 papp, eller så följer du med på det här. Så är det bara.